Kan du komma hit ett tag? Jag har ett litet erbjudande till dig. Du får 290 kronor om du doppar ditt huvud i den här hinken. Jag har en princip. Jag hälsar bara på människor som bidrar till samhället. Jag har en bakgrund inom försäljning och marknadsföring och jag ser en hel del outnyttjad säljpotential här inne. Hur kan banksektorn vara större än hela vår gemensamma ekonomi? Hej, ursäkta att jag stör. En 20, en 10, en 5 kanske. Det finns fan inget äckligare än rikas vurm för fattigdom. Mamona! Akta dig för Mamona! Oj!